Ta 4000 mer så vi Hoppa! Kan... Det var en vad sa du så jag kan köpa? Selfless. Ja. Oj jävlar. Tack bror. Var är de? Jag vet inte. Här någonstans. Om det är stadion. Ja, stadion. En hoppa från stadion. Två hoppa från stadion. Nej, alltså. Nej. Ja, det där är fusk. Han är level 34. Ja, de fuskar. Han fuskar. Det är 100% fusk.